Välkomna till den här filmen om bisatsordföljd med två verb i bisatsen. Och språket är förstås tyska. En bisats inleds ju med konjunktionerna, så bindeord kan man väl säga. Ska vi ge några exempel? Weil, som ju betyder eftersom. Das, som ju betyder att. Och sen så kan det förstås också vara als, wenn och ob. I den här filmen så kommer jag bara prata om, ge exempel med weil och das. Om als, wenn och ob finns det några separata filmer som ni kan titta på om ni är intressanta. Men om det blir intressant. Men här försöker vi alltså ge principen för hur bisatsordföljden fungerar när det är två verb i bisatsen. Och innan vi ger oss på bisatsordföljden med två verb så tittar vi först på bisatsordföljden med ett verb. Då har vi ett exempel. Jag ser att du kan tyska nu. Pröva lös meningen själv, stanna filmen och se om du kommer ihåg hur man gör. Så är jag alldeles strax facit. Okej, då går vi på facit. Eller ett förslag hur man kan tänka. Ich sehe das. Och då vet vi ju här uppifrån att das är ju ett sånt ord som inleder en bisats. Das, du, jetzt. Vi sätter ofta tiden tidigt. Das, du, jetzt, Deutsch. Kannst. Nu flyttar jag ner här för jag får inte riktigt plats. Men det skulle ju stå här då. Ich sehe, dass du jetzt Deutsch kannst. Och ska vi formulera en regel här då? Så är ju regeln vid das och weil, alltså vid bisatsordföljd, så placeras personböjda verbet. Och det här är ju personböjt efter du kannst, alltså placeras sist. Sist i satsen. Ich sehe, dass du jetzt Deutsch kannst. Och hur blir det nu då om vi har två verb i bisatsen? Ja, enkelt nog så gäller huvudregeln för bisatsordföljd här också. Nämligen personböjda verbet. Personböjt verb placeras sist. Vad betyder då det här i praktiken? Vi tittar på ett exempel. Exemplet blir, jag vet att du gärna vill åka till Tyskland. Stanna filmen och fundera ett litet ögonblick. Och så ska jag ge ett förslag sen. Då kommer förslaget. Ich weiß, dass du gern nach Deutschland fahren willst. Vi ska ha bisats efter. Ska vi se om vi kan gå tillbaka där. Vi ska ha en bisats efter das här. Och så placerar vi det här personböjda verbet sist. Och varför blir då ordningen så här då? I övrigt. Vi tittar hur meningen skulle se ut om det inte fanns ett das. Då skulle det bli så här. Du willst gern nach Deutschland fahren. Du vill gärna åka till Tyskland. Här är ju ett modalt hjälpverb som böjs efter du förstås. Och fahren ska vi efter modala hjälpverb placera sist. Alltså, det är ju en
grundregel för tysk ordföljd. De har ett modalt hjälpverb, placeras infinitiven sist. Men nu när vi har das här, då ser vi att meningen blir precis likadan. Ordföljden är ju likadan. Här kommer du, gern nach Deutschland fahren. Och nu har vi likadant här. Gern nach Deutschland fahren. Det enda som skiljer, det är alltså att vi placerar det här willst i bisatsen. Skjuter vi bort hit. Vi fortsätter med lite fler exempel med två verb i bisatsen. Då har vi hon kommer inte eftersom hon har ätit för mycket. Tror de att han vill göra det? Och vi vill inte det eftersom du har tränat idag. Lägger på så som det skulle börja. Sie kommt nicht weil. Glauben Sie das? Wir wollen es nicht weil. Stanna filmen och pröva och lös meningarna. Så ger jag ett förslag alldeles strax. Och då tittar vi på den första. Sie kommt nicht weil sie zu viel, för mycket, zu viel gegessen hat. Här har vi ju första verbet, här har vi andra verbet. Och det är ju det här verbet som är personböjt och ska sättas sist. Meningen hade ju annars hetat sie hat zu viel gegessen. Och som du hör så är det hat som placeras sist där då. Tror du att han vill göra det? Här har vi första verbet och det är det som ska personböjas. Här är ju infinitiven. Glauben Sie das er es machen will. Det personböjda verbet placeras sist medan resten står kvar precis som det skulle göra. För i vanliga fall hade det hetat er vill es machen. Och då hade ju vill suttit här om inte das hade varit med. Och med das så placerar vi vill sist. Vi vill inte det eftersom du har tränat idag. Wir wollen es nicht, weil du heute. Tiden placerar vi ju så tidigt som möjligt. Trainiert, ska vi se om vi får det rätt. Trainiert hast. I vanliga fall, i en vanlig mening, hade det hetat du hast heute trainiert. Heute hade varit här. Men i och med att det står weil som ju inleder en bisats så ska hast placeras sist. Vi sammanfattar den här lilla filmen. Bisatsordföljd som vi får efter weil och das till exempel. Regeln gäller som precis som med ett eller två verb i bisatsen. Personböjda verbet. Personböjda verbet placeras var någonstans? Sist i meningen. Och det sista exemplet blir då ich weiß, jag vet, das ir, ni es schaffen könnt. Jag vet att ni kan klara det. Könnt böjs ju efter ir. Och annars skulle det heta ir könnt es schaffen. Men i och med att vi har das här ska vi placera könnt sist. Och det här är precis det jag tror att ni kan. Det här kan ni klara. Lycka till!